Har ni tänkt på att när folk sätter sig på bussen så är det alltid med ett tomt säte bredvid? Alltså, vad är det om? Jag menar, är det för att undvika någons jobbiga andedräkt eller är det för att slippa undan någon konversation med någon konstig snubbe? Eller vad kan det vara? Jag vet inte, men så många frågor och så få svar. Eller hur? Ja, tack för mig. Vara eller inte vara. Mannen, har du sett batteriet i kontrollen? Ja, visst. En minut bara. Nicke, varför kan du inte äta dina egna flingor för? Sorry man, jag var hungrig. Måste ha käk, måste koncentrera mig nu. Sorry. Jaja, skulle inte du ta arbetsförmedlingen då? Jo, men ja. Jag får väl se, jag kanske går imorgon. Eller övermorgon, jag vet inte än. Du då, ska inte du till skolan? Jo, jag ska bara lämna en uppgift sen då. Åh, du suckar då? Vaknar på fel sida, eller? Nej, jag drömde att jag skådespelade mot en nio då. Så taxidriver med honom igår och han är en riktigt bra skådis. Jag vill bli som honom. Alltså, kan du inte sitta och tjata om det livet nu? Du snackar om honom hela tiden. Det är det jag vill jobba med. Ja, men, tekniskt sett så är du ju inte en skådespelare. Jag menar, kan du inte börja med den där nybörjarkursen du som du läste om varannan? Nybörjarkurs, varför det? Jag är ju redan en naturbegåvning. Naturbegåvning? Ja, men jag ser, vem gör jag nu? You're talking to me. De Niro. Ja, exakt. Visst var det bra? Ja, men du kör ju samma sak hela tiden. Kan du inte försöka med något nytt istället? Jag menar som stand-up till exempel. Du måste ju få någon cash därifrån. Jo, det får jag väl, men det... Jag menar... Det är inte mitt forum direkt, det är så här. Ingen skrattar åt mina skämt ändå. Jo, jag skrattar. I alla fall, nu kör mina skämt, de är ju roliga. Nej. Det är skådespeleriet jag vill hålla på med. Stå på scen. Har en riktig betydelse. Jag menar, du har ju så många andra talanger du kan satsa på istället för skådespel liksom. Som vadå? Ja. Den där ost- och skinkpajen som du... Den var ju god i alla fall. Lägg av. Okej då. Ett tips då, från mig och från din egen bro. Lägg av med de här jäkla drömmarna om skådespel och allting, okej? Men kolla på De Niro. Han är en person av flera miljoner människor. Det handlar om att ta tur när man blir skådespelare. Det är ju ingen idé. Du borde bli lite mer som mig. Terrorists win. Ace! Fuck yes. Jag är bäst. Ska du upp man eller? Mm. Ja,
Du, kan inte ta med dig soporna ut? Jag glömde dem i morse när jag skulle ut. Thanks, man. Behöver du hjälp, eller? Gärna. Visst. Ja, bor du längre upp? Ja, precis. Okej. Okay. Ja. Tydligen så var hissen rasig, så jag får inte ta den. Ja, jag bor i våningen under dig faktiskt. Jaha. Ja. Men vad kul. Då är vi typ grannar. Eller hur? Jag heter Sara förresten. Ja, David. Skådespelare. Skådespelare? Mm. Ja, jag ligger lågt nu bara. Och väntar på den rätta rollen och sådär. Ja, vad kul. Ja. Jag gillar också teater faktiskt. Ja, så. Mm. Men... Tack så mycket för hjälpen. Ja, det var så lite så. I think this is the beginning of a beautiful friendship. Ja, Casablanca är en film, du vet. Ja. Oh, okej. Okay. Tack så mycket för hjälpen. Lugnt. Hej då. David. Hallå. Jag ser att du tittar på postern. Ja, jag såg att den satt uppe. Men, du borde söka till den. Du letade efter den rätta rollen, eller hur? Ja, fan, självklart. Nice. Jag hade nog själv tänkt söka till den faktiskt. Mm. Har hört att den ska vara riktigt bra. Schysst. Man kan tydligen anmäla sig via telefon. Mm. Ja. Lika bra att få det gjort det. Ja, varför inte? Klart. Skönt. Jag har nyligen utbildat mig till teaterlärare faktiskt. Ja, men du kanske har hört om min nybörjarkurs? Mm, kanske det, men du vet som sagt, jag har ju många tidiga erfarenheter inom skådespeleriet, så... Jaha! Ja, som från vadå? Ja, lite olika roller som, du vet, ja men, typ... Tjena! Men hej Roger! Hej! Hej! David, det här är Roger, min teaterkompis. Och Roger, det här är David. Tja, grabben! Hej. Roger ska också söka till castingen. Eller hur? Jo, nu måste jag ha huvudrollen, eller hur? Ja, precis. Ja, just det. Ursäkta, men jag måste faktiskt gå nu. Ja, okej. Okay. Kul att ses. Ja, vi ses. Ses. Varför vill du inte kramas för? Jag kramar inte vem som helst. Jag är dum i huvudet. Alltså, vad har du gjort nu då? Jag vet inte var jag ska börja. Jag ska gå på en casting. En casting? Ja. Men alltså mannen, nu. Hur tänker du ibland? Jag vet inte, jag lovar en tjej att jag ska gå på det. Tjej? Ja. Vad fan? Jag slänger det. Nej. Sluta, jag behöver vara i fred. All right då. Okej. Thank you.
Vakna. Jag har bestämt mig. Jag ska gå på castingen och jag ska få en roll. Vad säger du? Hur fan skulle du kunna lyckas med det? Jag vet inte, men du ska hjälpa mig. Jag? Men jag kan ingenting om skådespeleri. Varför just jag? Du är den här jag känner som kan hjälpa mig. Det är sant, men liksom... Alltså CS och annan sån här gaming, det är en sak, men liksom skådespel... Alltså nej man, bara glöm det, okej? Okay? Kom igen, jag skulle verkligen behöva din hjälp. Vad säger du? Ja okej okay då, för den här gången ändå. Jag tar med din bro ändå så. Så ska jag hjälpa dig. Tack man. Ja. Hej du! Jag vill bara få det överstökat nu, okej? Okej. Nice man. Gör bara som jag sagt nu, så kommer det här lösa sig, okej? Okay? Jag tar det här, eller? Det är klart du tar det här, man. Kom igen. Ja, och du. Ja? Lycka till på arbetsförmedlingen. Ja då. Vad fan, det löser sig. Men du. Bryt upp igen, okej? Okay? Tack. Kör då. Hej då. Hej, hur var namnet? David Berglund. Berglund. Välkommen till castingen. Och här är en monolog du ska framföra senare idag. Okej, tack. Jag vill att det var det jag såg här. Vill du något? Jag ville bara ge dig en chans att säga hej till den nya huvudrollen. Jag kan vara så säker på det. Du, jag är veteran. Jag har haft en huvudroll i alla de senaste produktionerna. Och? Och? Och det betyder att du inte har en chans, grabben. Så du kan lika gärna sluta drömma och sätta ner fötterna på jorden igen och bara gå härifrån. David Berglund. Lycka till, grabben. Du kan behöva det. Välkommen hit. Vad var ditt namn här nu igen? David Berglund. Okej. Okay. Ja, när du känner dig redo så är det bara att börja. När jag vänder mig tillbaka och ser på min barndom så ser jag den som en saga på både gott och ont. Men far är alltid sagans huvudfigur. Min mor, hon vandrade stilla genom sitt slitsamma liv.
Inte många ord kom ur hennes läppar, men... Men... Fortsätt. Alltså, David, är du med oss eller? För att om du inte kan fortsätta så måste vi be dig gå av scenen. Jag fortsätter. Alessa. Du håller inte kraven. Va? Va? Nästa. Varför det? Ja, men hallå. Nej, men släpp mig. Vad fan? Hej, Sara. Hallå. Hej. Hej, Sara, vänta. Ja, precis. Det är det här när ni möts. Det här verkligen, alltså det. Du kommer in där. Och så din reaktion. Ja, det måste ju vara... När du ser Pelle. Det måste ju vara med. Men om ni testar lite på den, så ni får lite idéer att känna på. Okej, vi prövar. Får testa. Ja, jättebra. Hej, David, va? Okej. Och sen... Vad gör du här? Jag tror att jag skulle vilja vara med i din teaterkurs. Kan jag få det? Jo, visst. Alla är ju välkomna. Tja, man. Du, grattis till jobbet. Ja, tack.
Det känns riktigt gött faktiskt. Då kanske du kan köpa dina egna flingor istället för att jag ska göra det. Skitkul. Du, ja. Vi syns hemma sen. Ja, det gör vi. Tja. Hej då. Så. Ja, ni fick uppgift till idag att skriva en kort monolog om att våga drömma. Så jag tänkte att vi skulle framföra den framför klassen för varandra. Är det någon som vill börja? Ja, jag kan. Utmärkt, David. Jättebra. Bara inte på scenen. Okej. Varför man ska våga drömma? För att det kan förstärka ens självförtroende. Det kan påverka ens förmåga att ändra sin omgivning. Det kan förstärka våra sinnen och fortsätt. Ja. Jo, för mig så är det viktigt att våga drömma. Så jag tycker att du ska fråga dig själv. Vad är det som gör att jag inte kan nå mina drömmar? Vad är det som gör att jag inte kan nå mina mål? För drömmar kan bli verklighet.